Nu ska vi ta och presentera Dino Baffettis två storsäljande durspelsmodeller då. Och Dino Baffetti är ju en italiensk fabrik som är den största durspelstillverkaren idag. De gör otroligt mycket olika durspel till olika länder och olika modeller. Så vi har flera sortiment, eller modeller i sortimentet egentligen, men det är de här två kan man säga som är de som säljer mest. Och det är det som är trekurigt som står här som heter Art 85 och den tvåkuriga modellen som heter Art 86 som står här. Och båda de här modellerna är tillverkade i trä, i körsbärsträ eller valnötsträ. Precis som det här spelet då, som då är tillverkat i valnötsträ. Körsbär är lite ljusare i karaktären. Men den tvåköriga modellen, det här är ett exakt likadant spel. Det är bara det att det är lackat sen i efterhand. Så man kan få dem i väldigt mycket olika typer av lackversioner. Olika dekorer och allt möjligt. Då. Det är samma med det här spelet då. Det här är då pianolack som det heter. Alltså vit klarlack. Och med gulddetaljer då. Så att går att få dem i stort sett precis hur man vill. För att förklara lite grann skillnaden på ljud också då är det så att det här tvåköriga spelet som är den minsta modellen, det är också den som säljer mest. Den har en väldigt spröd, fin, öppen ton och det är violinstämt. Låter på det sättet. Och det som är käckt med de här också är att de har en kvintlyftare. Eller terslyftare, förlåt, i vänsterhanden där man tar bort tersen i basakkordet. Och det gör att man kan spela egentligen parallellt moll eller dur på samtliga akkord. Och när man då tar ett basakkord, eller grundbas och ett akkord, så har man fullständig treklang. Drar man upp den här, tar man bort tersen, då blir det en tvåklang. Samma sak egentligen på samtliga olika positioner då, på olika tonarterna. Så man spelar till exempel då i C-dur, det här spelet är stämt i GC. Och om man tar C-dur, har man bara två toner. Gör man så, då har man hela treklangen, så då är tersen med också. Väldigt uppskattat av många musiker. Och som sagt, det här är identiskt spel, det låter precis likadant, bara ett helt annat utförande. Tittar man på vad det är för stämsats här så är det superdura stämmor i de här spelen, så att det är en bra stämsats som levererar väldigt bra, både stabila i stämning och en väldigt fin klang. Den trekuriga modellen som då heter Art 85 sitter en handnitad stämsats i, tipo Amano som man säger. Och det är gjort, kan man säga, likadant så att när man drar upp den här spaken så har man tvåkurigt läge. Låter väldigt likt. Trycker man ner den, då blir det trekurigt. Så då får man lite mer tremolo och lite mer musettkaraktär. Vi ska ta och lyssna lite grann på hur det här spelet låter när man spelar en melodi på det. Det var alltså Art 85, det trekuriga spelet från Dino Baffetti som ni hörde där. Och det är ett spel som väger 3,9 kilo, 27 cm är chassit på den leden. Och den lilla modellen Art 86 är lite mindre som ni ser, det är 24,5 cm så här. Och det väger endast 3,2 kilo, så det är ett väldigt lätt och smidigt spel. Men som sagt, två väldigt fina modeller. Vi ska även ta och lyssna lite grann på hur det här Art 86 låter. Mm.
Ja, det var alltså det tvåköriga spelet som heter Art 86 från Dino Baffetti. Och det är alltså den här modellen som ni ser här då, som är små kompakta då, va? De finns också i ganska många olika tonarter. Det treköriga spelet finns i tre tonarter. Det finns i AD, GC och FB. Och det tvåköriga i hela fem varianter. Samma sak, GC, FB, AD, EA, DG.